Varför vill ingen tro i det här landet längre? Vi har missförstått Herrens vilja. Ni ska bli föräldrar. Är det sant? Ja. Och det är därför jag vill prata med dig, Theodor. Hon har drabbats av ett allvarligt fall av sepsis. Theodor! Du kan sitta och be här hela dagen om du vill. Men han kommer inte lyssna på dig. Jonas, vad håller du på? Gud vill ha hans blod. Och vems blod ska det vara, Theodor? Herre, hör mig. Trodde hon verkligen att jag skulle dö? Vad gör du för att framkalla ett mirakel?